Flash höll på att dö häromkvällen. Så jag fick släng mig på luren, ring veterinären. Välkommen till köket. Här är det nu 20. Är de inte lite lika? Det här är en timer. Här har vi lite turbo också. Ja, vi kör turbo överallt. Jag tänker, oj. Oj, snyggt. Ni har blivit så många ny här så jag tänkte faktiskt passa på och presentera mig lite. Jag heter Malin. Malin Maria Matsdotter Melin. Och det här är Fiona. Jag har 13 hästar. Och här på YouTube får ni följa allt från hästskit till champagne helt enkelt. Allt vad jag har för mig med hästarna och vad jag hittar på i livet. Det jag också tänkt säga var att jag har en kraftig synskada och är benskör. Och allt jag gör jag på mitt sätt. Jag har använt mig av min synskada i hela livet. För att uppnå egentligen allting jag har lyckats med. Jag har flera företag. Har byggt en koncern runt mig. Och jag bor här på Ekerö på min hästgård. Glöm inte att prenumerera och fylla klockan. Hej och välkomna! Det här är del 2 kan man säga i vår försök ta oss iväg till Tyskland, husvagns, åk på tävling och så sparven del. Allt vad vi puffar med här på gården innan vi ska komma iväg. Okej, idag är det fredag och vi ska försöka åka imorgon bitti. Det är vad vi kämpar för men jag vet inte, vi får se. Jesper håller på att förbereda ner i sommarhagen med vattenkoppar och grejer. Oh Jesus, vattenkoppar och grejer. Camilla städar bilen inuti. Blir superfin. Isak tvätt bilen häromdagen. Och så ska vi dra ner hästarna på sommarbetet. Nu ska vi gå in och se. Det här är någonting jag retar mig nog vansinnigt på när jag ändå står här. Om man nu är... Nej, vad fan. Den står. Det var ingenting. Nu går vi in. Jag sa ju att ni skulle få se en pimpad fin husvagn. Men det går ju inte att åka iväg med en pimpad husvagn med grejer framme. Så det är bara lite saker framme nu. Förresten är jag stuvund undan helt enkelt. Men jag tänkte prata lite och visa lite hur jag tänker och packar och fixar och ordnar. Och vad jag har lärt mig sedan vi var iväg sist. Här är i alla fall en jättesöt liten kudde. Sen har jag tagit med en varm ylle fyllt. Ibland blir man så himla frusen på kvällarna. Och här har vi ett lambiluttanskåp. Så hon har med sin väst, utbildningsservicehund. Bajspåsar, mat. Och så har vi köpt ett jättefint ben till henne. Och så lite dental sticks-smask har vi också. Yes, det här, vet ni, den här lilla grejen vet jag inte vad man har tänkt på som husvagnstillverkare. För den satt där i den här som jag håller på med, vad heter den? Soptunnan. Soptunnan, exakt. Då har man tänkt kanske då att man ska sopa golvet med den här. Ja, precis. Så då tänkte jag, när vi åkte iväg sist. Uppgradera mig till den här. Och jag kan säga att när jag har sopat hela husvagnen. Då har jag så trött i mina ben. För det är jättejobbigt att sitta på huk och liksom så. Så det vi har gjort är. Att Jesper köpt den här. En dammsugare. Det får ni se i del 3. När vi packar upp och använder den här. Om det är bättre eller sämre. Jag återkommer om det. Välkommen till köket. Nu ska vi se. Här har vi snackskåp. Så har vi chips. Jag kan säga att de här låter så här. När jag la in dem. Så de var redan på det viset helt enkelt. Riskakor. Alltid bra att ha och nu bara trycka i sig när man behöver. Chiafrön. Får jag någon idé om att göra sån äcklig chiapudding igen med lite andra smaker kanske. Så har vi ugn i den här. Det tycker jag är så jäkla bra. Du har hittat folieformar.
bara att slänga när man är klar sen. Den är toppen. Ska vi kolla lite här. Här har jag gjort såna små burkar. Tatt i... Oj, vad jag tappade ord idag. Vad är det där, Isak? Solrosfrön. Det är inte det, pumpakärnor. Och den här kan jag, för det är solrosfrön. Där satt den. Ja, för jag tycker det är bättre än att ha påsar och fjant runt med. Och här är jag faktiskt kokos med. Och sen när vi är ute och åker så brukar jag sätta fram de här, för jag tycker de är så söta. Yes, pinjenötter, havrepuffar, kokosgrädde, sådana här tomatförpackningar kan man aldrig få för mycket av när man är ute och åka. Nudlar är också skitbra, pasta. Kolla här, vem tror ni den är? Det var inte svårt gissat. Ska vi se. Det här tycker jag också är bra. Det är sån här som håller liksom, det är ingen fara. Det här är Jespers, för han älskar hundkoja. Mini. Så. Jag har faktiskt en sån skylt i ridhuset också. En VIP. En termometer tycker jag är jäkligt bra. Den här, den satt så himla bra där. Jag tror vi köpte dem på, ska jag fråga Jesper. Jag tror det var dollarstore kanske. Kyl och frys är bra att sätta igång några dagar innan man åker. För det tar ett tag att kyla ner. Här är det nu 20. Men de är ganska, är de inte lite lika? Det här är en timer. Skulle man egentligen behöva med sig, men nu har vi en timer med. Okej. Den här lägger vi i kylen och ser hur kallt det är. Så. En jordgubbsburk. Allt som har kommit in där. Yes. Okej. Olivolja. Alltid med hushållspapper. Och här sist så åkte vi iväg utan osthyvel. Helt sjukt faktiskt, beteende. Sen vispdes lite matstekspad och sånt där. Det här tycker jag är betydligt trevligare än plastbestick. Det är 3. Potatisskalare, vinöppnare. Ja, ska vi se vad vi har här. Oj, oj. Kaffe. Och kaffemuggar och glassfegare och... De här är supergrymma. Är de. Sen har vi det här. Kryddor, salt, vit. Peppar hade jag med mig, var bra. Pizzakryddor tror jag är. Curry. Lite dipmixkryddor. Dill och gräslök. Sen har vi havregryn, ris, quinoa, mjöl. De här, de är riktigt bra att ha och ställ så. Och självklart sirap, ett måste, honung. Den här, alltså den här, den tycker de har gjort riktigt bra. Det ska de ha lite cred för. Här ska vi. Okej, det här är nästan lite pinsamt. För att det är bara mina kläder i garderoben. Jag är helt värdelös på packe. Jag tar med allt i stort sett. Jag har med kläder som jag inte har använt någonsin. Till exempel den här. Fantastiska sjalen. Kommer troligen inte att använda, men jag kan bara få för mig att det ska med. Mm. Och här tycker jag det blev faktiskt riktigt mysigt. I vår lilla sängkammare här. Och sen har jag stuvin jeans och kläder och sånt här uppe då. Så. Nu ska vi se vad som händer här ute, tror jag. Yes, okej. Okay. Så då ska vi flytta hästar från A till B till C. De ska inte vara kvar på lösdriften. Utan alla hästar ska upp i stallet. Så de ska till en
rasthage kan man säga. Ja. Nicke lille snutt. Fiona. Hon heter Fiona. Jag vann. Nej, det var faktiskt följarna på Instagram som fick bestämma om hon skulle heta Cheryl. Shirley eller Fiona. Och det blev Fiona. Tack så mycket för det. Yes, så vi ska börja med Nicky och Fiona i alla fall. Och Camilla kommer ju till att flytta dem på från rasthagen ut till grönbetet. Ja. Så jag tänkte hon skulle få gå med Fiona nu också. Fiona vet nu att jag har inte gjort något grimtryck framifrån, bara från sidan. Så att nu handlar det bara om att vi ska göra det så lugnt och trivsamt som möjligt med så lite grimtryck som möjligt, utan mer att man har fast henne om det kommer bilar och skit. Ja. Ja, men det blir spännande, för jag har ju lett mina fölungar i grimtryck. Jag ska försöka och inte. Det gör jag sen när de är redo, men det är hon inte. Nej. Men det jag skulle säga var någonting helt annat. Precis. Nicky! Gräs! Hon lyfter på huvudet. Gräs! Nickisen! Vi kopplar på Fiona förrän vi är... Där nere, ja. Shania kommer, farbror blå, Fionisen och mamma Nof. Hej Trash, det var inte du. Nicky! Det var du. Det var du. Hej Fiona! Jag kommer till att sakna henne och så helt hemskt förfärligt när jag är iväg. Eller egentligen allihop naturligtvis. Jag får skicka bilder varje dag. Ja, det får du. Ja. Hej Fiona. Skönt. Hon passar att du heter Fiona. Jag har inte sett Shrek. Men det är tydligen något om något träsk. Vad är det för något? Ja, jag vet inte. Jag har faktiskt inte heller sett. Prinsesse, ja. Någonting. Det är dit Fiona är en träsktrollprinsesse och jag också. Skönt. Så vi tycker det passar. Nu går vi. Här kan bli spännande promenad. Hon är ute efter Isak. Ja. Får du med dig? För hon tror att du är hennes lekkompis. Sen förra vloggen. Hon är efter dig igen. Nej, jag skojar. Det var inte så farligt. Run! Run! Ja, precis. Run, Forrest, run. Trash! Oj. Jag vet inte vilken häst jag går med här riktigt. Ja, Nicky. Nu. Så jag tog man. Nej, jag tror du kan ta henne, Camilla. Hej! Jo. Kan börja med att klia henne lite och så. Ja, du vill ha mera killning. Ja, det brukar jag alltid göra innan jag sätter på grimmen. Med de små. Ja, när de står med när jag tänker efter. Nu vart det dumt med den här spännet. Sätt den sån där. Och då är tanken att jag följer med. Du följer med Fiona, ja. Som följer med Nicky kan man säga. Ja. Flytt en framdel åt något håll och börja gå. Ja, men det blir bökigt med de här. Det är möjligt hon följer med det. Ja. Precis. Annars... Det är väl mer, ja, alltså det är väl mer om det så att hon springer på, då kommer det bli tryck i grimman. Ja, men det annars tänker jag så här, så får vi liksom styra mot mamma. Ja. Trash. Jag vill nog gå på andra sidan av er. Oh. I och med att Trash går på den här sidan. Oh. Då kan vi gå här. Upp, upp, upp. Jag kommer bara göra så där nu när hon stannar, så släpper jag efter. Liksom. Oh. Och är det så att det blir så dra åt sidan. Ja, men exakt. Släpp så fort hon kommer. Du ska inte med. Yes, nu går vi. Nu har vi ditt fart, ja. Nu ja, ja, exakt. Ska jag gå iväg med Nicky och se om hon studsar över? Ja, men gör det. Hon är på väg. Upp.
Så. Jag vill liksom inte dra så mycket så att jag kör hellre den där att jag följer med lite grann. Det är okej. Så. Jo, vad coolare att gå med hundkoppar. Ja, men nu hoppar hon in i väggen också. Ska vi se då? Jag tror vi ska ut där. Mm. Nu då? Nu har vi lite Camilla, va? Ja, men exakt. En liten sekundstund i alla fall. Ja. Ja, just det. Och sen där. Bra. Duktig tjej. Åh. Vi bara välja att backa undan lite. Där, ja. Så. Kanske skulle hoppat den när vi hade lite flow. Ja, precis. Kanske. Vi flowar rakt upp där. Ja. Ja, men hon tar trycket ganska bra när jag bara bromsar upp lite, grimman. Mm. Ja, nu kommer det till sånt här underlag igen här då. Ja, det gick bra. Ja. Jag måste bara bromsa. Ja, precis. Vi bromsar ju allt. Ja, det blir pose. Klipose, det är viktigt. Ja. Duktig. Ska se om du knatar lite snabbare med Nicky, tror jag. Ja. Så har du lite där. Okej. Okay. Jag tänkte att det blev effekt. Ja, men jag tänkte då har du lite bättre block för dig. Ja, vad godligt av det. Okay. Nu börjar Nicky pina till. Nu fattar hon på riktigt vad det var dags för. Här har vi lite turbo också. Ja, vi kör turbo överallt, tror jag. Ja. Jag tänker, oj. Bra, duktig. Men hon knatar ju på. Det är ingen sådär fokus med. Oj, oj, oj. Bra. Kolibri, lugn. Kolibri. Ja. Bra, duktig. Duktig. Lite panik, men svarade bra för trycket ändå, tycker jag. Hon fick lite sådär, när han började springa, jag skulle ha gått på andra sidan av mig egentligen. Ja. Innan släpp nyhage så är det alltid bra att varma ner lite. Både för mamma häst och lille snutthäst. Och släppa alltid fyret först innan mamma. Nej. Va? Vad är det som hände? Nu tar jag av den här så får vi sätta på den igen sen. Nej, nu. Där. Mm. Tänk att du inte står och klappar en medan hon går. Nej, utan nej, just det. Hästen går. Ja. Nu, ni. Sorry. Nej, det är ingen fara. Lillan till vattenkoppen, det först hon gör. Det är bra. Det är väldigt bra. Vad hämnar du, Fionisen? Det kan man fråga sig. Frost, det började springa, eller? Ja, han var väldigt på tårna. Ja. Och hon var ju så här. Det förstår jag, för det är... Frosty betedde sig som en babys, det är han och Trash. De hjälper han till så himla mycket. Ja. Oj. Oj, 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 det är en arab. Vad hände för Jona? Kör... Ja, vad bra. Kör du svansen till Frosty sen? Körde du svansen till Frosty sen? Skrämmer du babys? Ja, det visste du att du gjorde. Och Fiona, var du kom fram nu? Oj, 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 oj. Är du syrhäst, Malin? Nu kommer Nicky till nitstaketet snart. De ska pussas. Kommer Nicky till att köra en hov. Weep, säger hon snart. Japp. Hej. Mattes älskling. Men gud vad hon trippar runt. Hon ser väldigt rolig ut. Oj. Kolibri är helt vild. Hon har varit lite småhalt. Så hon står i en hage lite tillfälligt. En lite mindre och ska ta det väldigt lugnt. Det gick ju fantastiskt bra. Fast hon har ju varit väldigt lugn. Jo, det har ju varit nu som hon fick frispel när det kom en bebbe. Ja. En ny bebbe.
Trash höll på att dö här om kvällen, trodde jag. Alltså det var fruktansvärt. Trash han hoste som en jädra galning. Och när jag kom ner och kippade han efter andan och tungen hängde ute. Så jag varit faktiskt helt förskräckt. Så jag fick släng mig på luren, ring veterinären. Och då trodde hon att han hade fått en pollenattack. Vilket jag inte tror att det var, för det har varit pollen hur länge som helst. Så jag tror att han helt enkelt har fått i sig någon skit eller någonting. Skulle jag kunna gissa på. Han vet vad som gäller, men han tror att han ska ut i storbeteshagen. Det ska han inte. Men han är laddad. Jag ska backtrash lite. Han behöver ta in omgivningen för han är laddad. Välkomstkommittén! Det frost är helt crazy igen. Åh gud! Nej, han gjorde inte en sån. Oj! Oh. Mm, precis. Var inte här och spring din galning. Det är livsfarligt. Du går runt där. Så vi inte har heloppet. Ja, nej. Men jag vill att vi inte tar det heloppet. Nej. Det är crazy motherfucker. Det är mina två, ska man säga, vallakar. Som är sjukt sotiskt båda två. De där, de ska ha en utmätning. Trash vaktar sig med mot Frosty. Vi ska kolla lite mer i husvagnen. Idag är det som sagt fredag, så det är morgonbitti vi räknar med att åka. Kommer nog inte till att hinna visa er kylen, frysen och massa andra grejer, utan det kommer Jesper och jag att filma på resan helt enkelt och visa er ifrån Tyskland. Så prenumerera gärna, fyll klockan. Puss och kram och var rädda med er, så syns vi snart igen. Och vad har vi mer att säga? Det var något intelligent. Prenumerera för fan! Ja, precis. Det var hon som sa. Japp. Jag är skyldig.